Vilken halv? Tre.
Lindo som legat mer eller mindre. Men bollen, så här blir det. Då kommer de. De dubblar alltså hela kuppen, de här två stycken av dem. Sidan menar du? Ja. Är det inte Marcus mål? Jag såg inte riktigt hur det gick till. Det var ett snabbt byslag, var det inte det? Ja, de drömde fram en flyg härifrån från över halva plan. Så vi drömde om backen gick på och sen kunde gå in. Han kunde gått lite tuffare in egentligen från början. Nu kom han sen, och så drog han på denna sida. Han låg innan på första stolpen. Ja, vad jävla mål det är. De har killar som spelar här med utbyggdraget också som är med här. Vad sa ju det? De har spelat i deras fjärde match idag. Det låter ju bra.
på de där bollarna. Han assisterades av nummer 16.